Grammatik 1, kurs B. Korta meningar. Subjekt och verb. Hon äter. Han spelar. En mening behöver ett subjekt. Subjekt och ett verb. Verb. Ett subjekt visar vem som gör något, till exempel han eller hon. Ett verb visar vad någon gör. Vad gör han eller hon? Till exempel äter, spelar, dricker eller sjunger. En mening börjar med stor bokstav. Stor bokstav. Här är en stor bokstav. Här är samma bokstav men liten. Litet E, stort E. En mening börjar med stor bokstav och slutar med punkt. Här är punkt. Titt. Hon äter. Subjekt, verb, stor bokstav, punkt. Han spelar. Subjekt, verb, stor bokstav, punkt. Hon dricker. Subjekt, verb, stor bokstav, punkt. Han sjunger. Subjekt, verb, stor bokstav, punkt. Hon äter och dricker. Subjekt, verb och verb, stor bokstav, punkt. Han spelar och sjunger. Subjekt, verb och verb, stor bokstav och punkt. En mening behöver ett subjekt och ett verb. Ett subjekt visar vem som gör något, till exempel han eller hon. Ett verb visar vad någon gör. Till exempel äter, spelar, dricker, sjunger. En mening börjar med stor bokstav och slutar med punkt. Det här är grunden. Det första viktiga när man skriver på svenska.